God morgon guys och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 11 på morgonen och jag har precis redigerat klart gårdagens vlogg. 26 minuter, nice. Jag ska väl typ ta en dusch nu. Klockan 12 har jag ett Skype-möte tillsammans med Benefit Cosmetics. Vi ska snacka lite, planera lite. Sen är tanken att jag ska till stan och käka lunch med Andrea. Sen har jag kikat på ett hundhalsband från Louis Vuitton. Så jag tänker ifall vi kanske ska svänga in i den butiken lite fort och se om det ens finns i lager. Alltså halsbandet kostar typ 2500. Och av den anledningen tror jag att det lär ju inte vara ett hundhalsband som säljs typ såhär en om dagen. Så att jag kan tänka mig att det faktiskt inte finns i lager. Men vi går in och kollar så får vi se om vi har tur eller inte. Så guys, jag ska köra igång Skype-mötet med Benefit Cosmetics när som helst. Det roliga är bara att jag har inte så bra koll på Skype. Hon jag ska snacka med, hon sa att hon inte har liksom världens bästa koll. Så att vi sitter nu och försöker komma fram till hur vi ringer varandra. För att vi fattar liksom inte. Hon sa att jag ska testa hennes mail. Nytt samtal. Sök. Där. Bra, jag har hittat det. Vadå? Det står att hon inte är online. Det är hon visst där. Nu måste jag messa henne. Nu ringer det. Vi klarar det. Hej. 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 Hur är läget? Det är jättebra. Hur mår du? Jag mår bra. Härligt. Vi har precis flyttat kontor. Ni har bytt kontor. Mm, vi satt inne vid, vet inte om du känner till, men Nörre på väldigt centralt. Jo, innan. Faktiskt. Så har vi precis flyttat till något som heter Köttbyn. Och här finns det ett ställe där det sitter jättemycket olika företag. Så guys, mötet gick jättebra. Som vanligt, man får ju aldrig säga någonting. Men vi kommer hitta på någonting tillsammans i sommar. Mer än så kan jag inte säga, men det kommer bli riktigt, riktigt roligt. Nu är jag på väg in till stan för att käka lunch med Andrea. När jag vaknade i morse hände någonting som aldrig någonsin händer i Amirs liv. Jag vaknade upp, vet ni vad jag kände? Vet ni vad jag hade för feeling? Jag bara, idag vill jag ha en fräsch sallad. Och jag menar, det förstår ni också, att det händer ju max en, två gånger per år att jag blir sugen på en sallad. Så att jag vätteremässade André och bara, nu har du lunch, vi ses. Och han har lunch nu 13, klockan är 10 i. Så att vi ska ses, käka sallad. Alltså fy fan vad gott. Det är en specifik, alltså jag är inte sugen på vilken sallad som helst. Det ska jag inte liksom hitta på, utan salladen på Reload Superfood. Oh my god, den är så god. Den är verkligen så här matig. Ja, men så här, en mäktigare sallad. Jag hatar när man får en sallad som består av typ så här isbergsallad och tre trötta räkbitar. Man bara, alltså, vad var det här för någonting? Men följ med så ska vi käka världens godaste sallad och sen förbi Louis Vuitton tänker jag och kolla på halsbandet till Bell. Sen är det så att min korthållare är borta. Jag har mitt privata kontokort där. Jag har företagskontokortet. Jag har mitt körkort, alla medlemskort. Alltså mitt liv är över om den är borta. Jag har verkligen kollat i vartenda utrymme hemma. Jag har kollat i bilen, under bilen, på bilen, höger, vänster. Marcella har kollat hemma. Alltså gud, jag börjar få panik. Jag känner att när vi är klara i stan, då åker vi hem igen och letar en sista ordentlig gång efter korten. Och är det så att de är borta, då är det bara att ringa och spärra. Alltså jag börjar verkligen få panik guys, min jävla korthållare är så jobbigt. Vi är framme i alla fall i stan nu så att vi drar till Andreas jobb och möter honom där. Så nu ska vi in här och säga hej till André. Om vi kan hitta honom. André hade med sig käk så att jag lånar hans kontokort, drar och köper sallad och så käkar vi i butiken. Finns det något värre än när man har köpt något? Alltså riktigt gott, men inte för att äta direkt. Jobbigt. Jag känner att vi skyndar oss baka till G-Star. Hallå. Men de är jättekonstiga varje gång för att man ska alltid stå där som en gris och bara med pasta. Alltså de tar liksom en halv, alltså så här, jag kan räkna liksom på en hand hur många så här pastabitar de lägger på det. Jag bara, nej, men det värsta är när man tar potatis. Då får det typ så här
tre halvår typ, man bara, men potatissallad. Så här, kom igen. Ja. Nej, men alltså, men det är ju fett. Det är kycklingfilé, fetaost, det är svamp, broccoli, sallad, ägg, gurka. Hund. Ja, jag bara, nej. Lite chihuahua också. Ja, man bara, skitgulligt, nu kommer förbi jobbet med lilla. Har ni en liten butiksmaskot här på G-Star? Ja, jag testar. Eller skulle du ha kniven? Nej, eller jo, till kycklingen kan jag få. Oj, det typ exploderar i mikron. Här är det man. Exploding. Alltså fan, om inte jag ska kolla korthållaren en sista gång hemma. Är den borta, då måste jag ringa och spärra allting. Ja. Då kan jag, alltså... Nej, men orka, så ska någon typ gå runt med din korthållare. Men det kan ju ta typ upp till en vecka innan det kommer. Och med mitt shoppingbegär ska jag liksom inte ha kontokort på en vecka. Jag kommer ju dö. Gud, vad ska du äta? Ja, vad ska jag äta? Vad ska du äta? Jag lagar inte mat liksom. Oh. Första problemet, vad ska man äta? Vi har tagit oss till en liten park. Alltså solen skiner så att man vill inte stå så här, hänga i skuggan direkt. Bell, vad gör du? Gosis. Hej! Hej! Gullunga. Är det skönt i solen, va? 2000 years later. Nej, Bell, kom. Guys, vi är ute i Hagaparken och promenerar och jag var tvungen att lyfta upp Bell. Jag tror det där är en död. Är det en räv? Nej, det finns inget syfte med att filma den. Fan vad tråkigt. Alltså fett deppigt ändå, nutte. Marcel, jag tror det är en räv faktiskt. Jättefin. Bell, kom, vi går en bit. Du ska inte leka med döda djur. Vi har promenerat runt nu i lite mindre än en halvtimme och jag kan se fel, men det ser ut som att vi närmar oss lite vatten. Det kan eventuellt vara en mysig brygga. Vi måste dit, ni vet vad jag tycker om havet. Jo, men kolla här. Det är en brygga. Kom, Bell, ska vi ut på bryggis? Och Bell, ramla inte i, för jag pallar inte simma efter dig, okej? Det är jättekallt i vattnet. Åh, gud vad harmoniskt. Hej, älskling! Gud, hon undrar säkert vart i helvete är vi. Kolla vad mysigt, guys. Och så solen lyser, blå himmel. Ha? Och din lilla sötnos. Bell, ska vi kasta pinne? Här, ta den. Du har ju hämtat alla andra pinnar jag kastat. Bell, kom. Alltså, guys, I'm so sorry. Nej, men vart är pinnen? Var är den här? Bell? Nej, där. Kom. Bell, här är den. Ska du ta den här? Åh, duktis. Det är så att jag har både ett privatkonto och ett företagskonto hos er. Och min korthållare den är spårlöst försvunnen, så att... jag får bara gilla läget och spärra båda korten och sen såklart beställa nya. Okej, ja, absolut. Alltså är det företagskortet också, menar du? Ja, både företagskortet och privatkontokortet är borta. Okej, men jag kan spärra ditt privata kort. Okej. Men sen behöver jag faktiskt koppla av dig just för företagskortet till en annan avdelning. Ja, absolut. Men vi börjar väl när försvann det här. Alltså nej, jag borde verkligen skämmas. Jag tog bilen för att åka och hämta två paket. Men jag har alltid en förklaring, jag har alltid ett försvar redo. Saken är faktiskt den att jag trodde det här paketet dels skulle vara ännu större. Alltså det är ett stort paket, det är det. Men jag trodde verkligen det skulle vara större. Och jag trodde det skulle vara tyngre. Så att jag var så här, jag måste ta bilen. Alltså jag liksom, jag har inget val, bokstavligt talat. Men paketet var mindre än vad jag trodde. Vägde absolut, alltså mycket mindre än vad jag trodde. Så att jag hade verkligen kunnat gått, det hade jag. Men... ja, så är det med det. Det stora paketet, alltså jag är så glad. Det här paketet innehåller Bells första Instagram-samarbete. Så jävla, jävla roligt. Sen det översta paketet är lite grejer, lite mer saker jag har fått från Fenty Beauty. Astaggad för att öppna det paketet. Alltså fan, vilken telefon... Oj, gud vad mycket trafik.
Så förlåt alltså, gud, trafiken. Jag bara, vad hände? Så mycket bilar. Nej men jag pratade med Nordea och spärrade, beställde nytt kort. Då kan man inte göra det för privat och företag på samma ställe. Så att sen fick jag stå i telefon en gång till företagsdelen. Sen ringde jag Transportstyrelsen och jag bara, nu pallar jag inte prata med i telefon idag. Så att jag har löst allt jag behöver. Nej men jag fick verkligen fantastisk service överallt. Nya kort är på väg. Jätteskönt alltså. Den enda jag är irriterad på är faktiskt mig själv för att jag är så jäkla klantig och slarvar bort min korthållare. Och det roliga är att bara för ett halvår sedan köpte jag ju en ny Louis Vuitton korthållare för att jag slarvade bort den första. Och nu är den andra också borta och jag blir så här. Jag vet inte om jag liksom förmår mig. För att de här korthållarna kostar typ såhär 2-3 tusen. Och jag vet inte om jag förmår mig att lägga den summan på en jävla korthållare. Om jag bara slarvar bort dem hela tiden. Men ja, jag får som sagt, det är ju bara mitt fel. Jag kan ju inte skylla på någon annan, tyvärr. Så kul med Fenty Beauty. Alltså jag är skittaggad på att slita upp det här paketet. Jag fick ju precis sommarkollektionen från Fenty Beauty. Så att jag blev så förvånad när det kommer till så här avi så tätt inpå. För att det fick jag, alltså vi pratade, det kommer fredags. Idag är onsdag, så att det är liksom för 3 vardagar sen. Det är ingenting. Men jag klagar ju inte. Jag är jättetacksam, jätteglad. Jag tycker faktiskt Fenty Beauty har, de har väldigt nice grejer. Jag tycker att deras highlight absolut är lite, alltså lite överskattad. Den är inte dålig, alltså missförstå mig inte, den är verkligen inte dålig. Den är bara lite överskattad, precis som mycket annat smink på marknaden. Oj men gud, det ligger ju mer här. Alltså fan vad gulliga de är. Hello Amir, we are so excited. Engelska, not my cup of tea. De är taggade på att jag ska testa ut de här. Vi har nyanserna. Ja, det är, ja. Fan vad nice. Det är contour. Det är highlight, alltså en matt. Och en skimrig. Fast det här är nog, den här ska nog inte användas som highlight. Hej snygging. Va, var det gott med matt? Kom. Älskling. Vet du vad? Kolla! Vi har fått smink från Fenty Beauty. Väl, det här är good shit, förstår du? Good shit. Vad kul! Alltså nytt smink, alltså det är inte mycket man blir så glad av som nytt smink. Va? Ligger du och gnager på paketet här, va, älskling? Och sist men inte minst. Den här skimliga är jag skitnyfiken. Fin. Åh, fin. Gud, den här skulle man nog kunna ha som ögonskugga, faktiskt. För den är nog absolut... Jo. Den är ju för mörk för att liksom användas som... Alltså såhär highlight på kindbenen, definitivt. Men det är en jättefin skimrig färg, det är det. Här är ju mer en... Ja, en highlight färg liksom. Gud, den var jävligt snygg. Den är nog väldigt, väldigt rätt i nyans. Och sen contour-färgen här. Nice! Alltså åh vad glad jag är. Tack snälla Fenty Beauty. Alltså verkligen. Sen kommer ju de inte se den här videon för att de kan absolut inte svenska. Men thank you! Hörrni, det är 2018. Gud nåde. Den som lägger upp halvtaskiga bilder på sin Instagram. Skämt åsido. Jag ska bara ta lite. Som sagt, jag har fått 2 paket från Fenty Beauty. Så att jag tänker att vi ska ta lite bilder så att det var något roligt att visa upp. Vi kan ju börja med sommarkollektionen tycker jag. Viktigt hur det ligger. Sånt här är superviktigt här nu. Sen vill jag att ljuset där kommer från den sidan. Nej, datorn. Fan vad fult. Åh, vad jobbigt. Alltså tro mig, jag är väldigt seriös när det gäller sånt här. Den här måste vi flytta på, det blev jättefullt. Gud vilket projekt. Är inte äckligt vad man gör för sina sociala medier nu för tiden, usch. Alltså ska jag liksom möblera om mitt hem för att ta en bild till. Och det roliga är att det är liksom inte ens en så här insta-uppdatering, det är insta-stories. Det försvinner efter 24 timmar. We'll be right back.
2022. Hej guys, och tack för ert sällskap igår. Alltså ni måste kolla på vloggen som kommer imorgon. För, alltså nej, det plingar aldrig på min dörr. Hej. Alltså vad som händer guys? Som sagt, kolla morgondagens vlogg.